Du tittar på TV4-nyheterna här i TV4 Play. Ett riktigt bussnöväder har drabbat Gävletrakten och är på väg ner söderut. Madde, det här, du har fått mängder av tittarbilder. Det här är ett ganska så här litet koncentrerat område. Men det är ändå lokalt kan det komma upp emot 5 centimeter snö. Det kan inte tycka särskilt mycket, men alla har sommardäck nu. Så att har man sommardäck, då ska man absolut inte ge sig ut i det här vädret. Och hela det här området kommer så småningom under dagen förskjutas att längre bort ut över Östersjön och senare mot Finland. Men det kommer ställa till ordentligt. Och det här, så här sent i maj så brukar vi inte ha det här, sånt här snöfall i det här området. Den här bilden är ju från Gävle, tagen ja, i morse. Ja, den är tagen i morse. Det är Nilla Jansén som har tagit den här bilden. Och, det är ju konstigt egentligen att det är mitten av maj. Ja, visst är det. Och det är nog många som kommer överraskas av vädret när de tittar ut genom fönstret nu på morgonen. Mm. Riktigt busväder skulle man kunna säga. Och det är blåsigt också, framförallt när man kommer ut mot kusten. Ganska tung och blöt snö är det här, för det är inslag av regn i det. Och i och med att det ändå är förhållandevis höga temperatur i vägbanan och på marken, så kommer mycket av det här ganska snabbt smälta bort. Men det är ändå varningar för snöfall upp mot 5 cm idag i det här området. Börjar egentligen, det är norr om Mälardalen, börjar bortåt Örebro, Eskilstuna, sträcker sig bort mot Gävle och sen så upp en bit längs kusten då. Mm. Och redan nu så har det ställt till det i trafiken. Vi har med oss Bengt Olsson vid Trafikverket. Ja, Bengt, det har varit trafikolyckor, det har också varit nedfallna träd i de här områdena. Ja, det stämmer, och det är precis som vi har hört alldeles nyss, att den här typen av snö i kombination med sommardäck, det blir ingen höjdare, utan här gäller det till att vara försiktig. Nu är vägbanan ganska varm då, eller överhuvudtaget vägkroppen som vi säger på vårt språk. Så att det kommer ju smälta bort relativt kvickt ändå, men det som kommer vara utmaningen är inte bara halkan i sig, utan att det har fallit en hel del träd, framförallt på småvägarna runt omkring Gävle då. Så att det gäller till att vara lite om sig och kring sig om man är tvungen att ge sig ut just nu på förmiddagen. Vi hörde ju Madde här innan, du var också inne på det, just det här. Nästan alla, vi har ju sommardäck nu på bilarna. Hur ska man tänka då? Ja, man ska klart säga att sommardäck, de börjar tappa sin funktion eller tappa sina inbyggda ska vi säga, färdigheter redan vid plus 5. Så att allting under minusgrader som finns i vägbanan eller där man kör, det innebär det att det halkar otroligt lätt. Mm. Att det enda det är att man måste sänka hastigheten betydligt mer än vad man är van vid. Vad tänker du, små vägar kontra stora vägar? Ja, framförallt det mindre vägnätet och småvägarna då, som du säger. Det är där som utmaningarna kommer vara så här innan det har hunnit smälta undan så att säga. Mm. Vi vet ju att det här ska dra bort nu under dagen, där det kommer bli varmare och även soligt sen under kvällen. Gör ni någonting just nu för att kunna möta det här, den här snön? Ja, inte just nu, därför att som det ser ut nu så håller det på att börja smälta bort. Så att innan vi hinner ut så kommer det mesta börja i stort sett vara borta. Så att jag tror att den bästa lösningen faktiskt är att ha ett samarbete med de alla som kör och informationen som de kommer nu via er bland annat, att ta det extra lugnt så kommer det lösa sig under dagen här under förmiddagen. Mm. Okej, Bengt, tack så mycket för att du var med oss. Madde, vi har ju sett också i prognoserna framöver att det kommer att skifta, det kommer att bli finare. Men då blir det också kallare. Ja, nu ser vi vad vi har det här nederbördsområdet under morgonen. Det är liksom som en cirkel. Vi har faktiskt också, ska vi säga, snöbyar som är ner mot Östergötland. Lite spridda skurar, där har man ingen varning för det handlar inte om de här mängderna. Men det är ändå nederbörd längre söderut också. Det som händer är att det här nu
rör sig vidare österut. Bakom så blir det allt eftersom uppehållsväder. Det här är prognoskartan för i eftermiddag. Men vi ser, det är fortfarande så här 3 grader i Stockholm, så det är inte särskilt sköna temperaturer. Nej. Och bara lite kort längre norrut, här är minusgrader i fjällen, blir en del sol längs kusten. Men framförallt här så ser vi klockan 8, då har det ju spruckit upp. Nederbörden har tagit sig ut över Östersjön på väg in över Finland. 7-8 grader i det här området som har snöfall. Så temperaturen kommer under dagen och framåt kvällen att stiga. Men är vägbanorna nu fortsatt blöta under kvällen och natten, då temperaturen faller. För det blir minusgrader i det här området under natten. Kan det vara riktigt, riktigt halt under morgontimmarna och under natten självklart.